Nu fortsätter vår reportageserie om framstående svenska forskare. Idag om forskning som är basen för årets Nobelpris i kemi. Det handlar om membranproteiner, något som är livsviktigt för oss och våra celler och som Stockholms universitet faktiskt är världsledande på. I see trees of green. Ibland så kan man faktiskt tänka då att ja, men in i det här lilla bladet så sitter de här membranproteinerna som just nu absorberar ljuset och som ser till att det pumpas protoner fram och tillbaka över ett cellmembran. What a wonderful world. En cell är omsluten av en skyddande vägg, ett membran, som består av fett och som nästan alla molekyler har svårt att ta sig igenom. Men cellen behöver vatten, salter och en massa andra molekyler för att överleva. Och den behöver också göra sig av med restprodukter. Och det är då de livsviktiga membranproteinerna kommer in. Det är nämligen de som hjälper molekyler att ta sig in och ut genom cellväggen. Grovt sett kan man säga att det finns fyra typer av membranproteiner. Den första gruppen består av enzymer, det vill säga membranproteiner som kan genomföra biokemiska reaktioner. En grupp det är kanaler, om man säger. Och det är proteiner som bara öppnar och stänger sig. Öppnar en liten kanal genom membranet så att till exempel vatten kan passera eller någon speciell jon kan passera eller någonting sånt. En sockermolekyl kan passera. Sen finns det pumpar. Och det är lite mer komplicerade proteiner som kan ta en molekyl, ofta är det någon näringsinnehållande molekyl som till exempel en sockermolekyl, kan ta upp den från utsidan av cellen, binda in den till proteinet och sen pumpa igenom den, trycka den genom membranet in i cellen. Och för att det ska fungera krävs det då energi. Så att det är energikonsumerande proteiner, precis som en pump behöver energi för att drivas. Sen finns det en mycket stor klass som kallas receptorer. Och det är proteiner som skickar information eller signaler genom det här lipidskiktet. Det skickar inte en molekyl eller en jon utan det skickar en signal. Så att ett bra exempel är det något som kallas G-proteinkopplade receptorer. Det är en stor grupp av membranproteiner som belönades med Nobelpriset i kemi för övrigt i år då. Kan man alltså tillverka membranprotein? Ja, i de här flaskorna så växer det bakterier. Ofarliga bakterier, men som vi har programmerat om så att de tillverkar olika membranproteiner i varje flaska här. Och när de här bakterierna har fått växa till tillräckligt länge, då kan man plocka ut dem i flaskorna och så kan man slå sönder cellerna och så kan man plocka ut membranproteinet som vi har fått dem att tillverka. Så det är ett mycket vanligt sätt att tillverka membranproteiner och andra proteiner också. Vad gör ni med membranproteinerna när ni väl har tillverkat? Och sen beror det på då vad man har för speciell frågeställning. I det här fallet så ska de här membranproteinerna användas för att försöka bestämma strukturen på membranproteinet. Så att ta reda på hur det ser ut helt enkelt. Och då måste man ha mycket av det. Och därför behöver man då mycket bakterier och odla upp ordentliga mängder på det här viset. Nu gick Nobelpriset i kemi till just G-proteinreceptorer som är inom det här området. Betyder det att ni kan glömma att någonsin få ett Nobelpris här? Ja, det är inte riktigt Nobelprisvisionen som driver forskare normalt. Men snarare skulle jag vilja vända på det och säga att det ett Nobelpris ofta gör med ett fält det är att folk så att säga, utanför fältet får upp ögonen för att här händer det spännande saker. Så att ofta så har det en positiv effekt på hela fältet snarare än att folk liksom börjar lämna fältet för att nu var Nobelpriset kört. Forskningen på membranprotein har lett till uppkomsten av en mängd läkemedel, bland annat till en riktig storsäljare som faktiskt är svensk. Losec, det här, det som ju så att säga gjorde Astra rikt på sin tid, den här magsårsmedicinen. Den agerar just på en transportör faktiskt som sitter i magslemhinnan. Så det är ett membranprotein som pumpar ut syra i magsäcken. Som gör att det blir surt i magsäcken så att vi kan bryta ner maten. Men ibland blir det för surt och då kan vi få besvär med magen. Och vad Losec gör är helt enkelt att den blockerar den här syrapumpen i magsäcken så att det inte blir lika surt i magen.
I samarbete med Stiftelsen för strategisk forskning har Gunnar von Heine byggt upp ett center för biomembranforskning här på Stockholms universitet. Här jobbar ett hundratal forskare från olika länder med olika bakgrund och kompetenser. Och ambitionen är mycket hög. Ni vill bli världsledande inom biomembran. Är ni det redan? Ja, vi hör till de bästa i alla fall. Man kan ju aldrig säga att man är bäst, men vi hör till de bästa miljöerna. Det tror jag man kan säga. Vad har samhället eller andra forskare eller företag för nytta av er? Ja, man skulle kunna tänka sig om du tar en liknelse med bilmotorer till exempel. Så finns det de som är experter på att bygga racerbilmotorer och andra som bygger lastbilmotorer. Och sen finns det Volvo som bygger personbilar. Men samtidigt har ju alla motorer någonting gemensamt. Den grundläggande funktionen hos alla motorer är på något vis samma. Då kan man säga att grundforskaren försöker förstå de här generella principerna för hur en motor fungerar. Men utvecklar inte någon specialmotor. Sen är det de mer tillämpade forskarnas sak att fokusera då på vad är det jag måste särskilt tänka på för att göra en racermotor eller för att göra en lastbilsmotor. Kan du släppa det här på din fritid då? Eller finns det saker överallt som påminner dig om biomembran? Ja, jag tror det är så. Om man blir forskare, då ser man inte den här skillnaden mellan fritid och arbetstid. För att det här är det som man tycker är roligast att fundera på. Så det är det man... Jag brukar säga att det är det som ska vara... det är det som är default mode i ens hjärna. Va? Att man... Är det inget annat som pockar på uppmärksamhet så är det de här forskningsfrågorna som man funderar på.